Angolo bene verso L. Pauline est. Sont reconnus. Là, c'est qu'il y a ça. D'abord, Kan du se vad det står på den där bussen? Har vi två petrolbilar som är i trafik? Här har vi en... BTUMA som det står vad då på? BTUM... Ingen har. Om det är Holmsund. Och så får precis Gästas. Och så var det där bak, det är också Gästas. Nej, det var just det som for. Det är ingenting där. Så är det säkert några där på Västra Kyrkogatan, men de kan inte ta nu. Ska jag vänta in Obbel och via Holmsund eller nej? Vasaplan. De sitter på KRB 12 M. That's it.